hälsa alla välkomna till styrelsemöte för Föreningen för folk med dåligt korttidsminne, FFDK. Det vill säga Föreningen för folk med dåligt korttidsminne. Välkomna. Tack. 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 Välkomna. Tack. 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 Välkomna. Tack. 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 Då vill jag hälsa välkomna till styrelsemöte för FFDK. Vadå FFDK? Ja, alltså Föreningen för folk med dåligt korttidsminne. FFDK. Välkomna. Tack. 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 Ja, vi börjar med upprop. Sofia Gränsvik. Här. Fredrik Nilsson. Japp. Lina Sköld. Ja. Så, har jag glömt någon nu? Ja, du glömde mig. Ja, just det. Sofia Gränsvik. Här. Bra. Ja, då vill jag hälsa alla välkomna till styrelsemöte för Föreningen för folk med dåligt korttidsminne. Välkomna. Tack. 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 Härligt. Vi börjar med ett upprop. Sofia Gränsvik. Här. Fredrik Nilsson. Japp. Lina Sköld. Ja. Ja. Välkomna. Tack. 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 Ja, då var vi nog klara för idag, tror jag. Eller är det någon punkt vi har glömt? Nej. Tror jag inte. Har vi möte? Jo, just det. Ekonomisk redovisning. Nej, men den gjorde jag nyss, tror jag. Ja, just det, just det. Ja, då var vi nog klara. Tack. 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 Ja. Och välkomna till styrelsemöte för Föreningen för folk med dåligt korttidsminne. Vi börjar med ett upprop. Sofia Gränsvik.